Då känns det som att vi är köpta, men det ser ju inte så, men det är bara... Jo, jag har fått en flytväst. Jag har fått en flytväst. Fantastiskt. Vi köpte det för ett år sedan ju, så att, ja. det känns bara bättre och bättre. Det är liksom pricken liksom. Så här vill vi leva vårt båtliv, så det är bra. Och familjen också, så alla är super. Ja, alla är ju där liksom. Alla älskar ju att vara ute i skärgården. Och att så här, hela säsongen, att inte känna det här, att du måste åka ut på sommaren eller vissa tider liksom. Det är ju en jävla frihet. Nej, men även om man åker och hälsar på kompisar, så är det ju lättare att åka båtvägen än att ta bilen. Eller åka in och handla, eller gå på restaurang, eller vad man vill göra. Så. Alltså, vi brukar ju ta båten in till Strandvägen, lägger den där, går upp, käkar restaurang, har det bra. Man kanske shoppar lite och sen hoppar ner i båten och så är man hemma på 20 minuter. Ska du göra det med bil, så är det en timme fram och tillbaka. Liksom. Bara den friheten att kunna göra det är ju otroligt. Liksom. Lite roligare att åka båt än bil också. Ja, det kan man säga. Ja. Det är ju sjukt smidigt. Vi tittar på många båtar. För att som skulle uppfylla våra. Vi hade rätt mycket krav. Men det finns faktiskt ingen annan båt som har så mycket körglädje och så mycket båt i samma båt egentligen. Nej, precis. Vi tittar på många båtar i samma klass. Den här är bättre planerad än alla andra båtar på marknaden. Och genomtänkt. Liksom. Man märker att de som har ritat båten har bott på båt mycket. Ja, varit på sjön. Ja, varit på sjön mycket. Jag har åkt mycket båt. Och det känner man direkt. Och sen är det ju sjukt snygg liksom. Och sen har ju vi fettat till dem lite själva, såklart. Förstås. Ja, med att göra dem svarta. Så att våran special edition då är ju snyggare än alla andra. Men det är okej. Okay. Så att det är vår take på det. Man får ha vit båt också. Ja, man får ha en vit båt. Det är okej. Okay. Men inte snyggt. Men nej, och ingen annan får ha svart båt förstås. Men det är bara vi. Så att det gjorde att vi blev ännu mer nöjda. Och köket förstås. Förstås.